Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Här står jag mitt ute i regnet under några träd. Om ni inte har sett första delen med katten, förberedelser och så, är mitt tips att titta på den först så är det lättare att hänga med. Hej igen! Nu ska vi gå och hämta lilla Jane, lilla fröken. Får vi se hur det går. Och det blir nog bra. Och där går Daniel. Han går med buren där. Ska vi promenera bort till spinnhuset. Hämtat lilla Jane Doe, som hon kallas. Och hon har varit jättetyst när vi har gått på promenaden. Hela tiden faktiskt. Så, men nu börjar hon jama lite grann i buren. Men nu är vi på väg till bussen. Nu ska vi se hur det går. Vi försöker gå lite sakta här. Så det ska bli väldigt spännande att komma hem och se hur den här träffen mellan Saga och den här katten går. Vi får hålla tummarna att det går bra. För det är alltid lite spännande varje gång man inte riktigt vet. Så ja, vi håller tummarna. Också, ja, alltså. Hon har inte haft någon på länge heller. Hon försökte gå fram till buren men sen gömde sig Saga under sängen. Det är mycket lukt där, så det är mycket sånt. Men det är mycket att undersöka, så vi försöker hålla henne. Vi törs ju inte släppa riktigt än, men... Jag vet inte, det skulle vara jättebra också. Ja. Har du godis? Drinks? Ja, jag tänkte på det också. God morgon! Det är fredag idag och första natten med den nya katten. Det har varit lite svårt för Saga här att närma sig katten i början. Hon gömmer sig gärna under sängen och bakom olika fåtöljer och sådär. Men vi hoppas att det ska så småningom gå bra. Den nya katten, hon accepterar när Saga fräser och säger ifrån. Så då går hon därifrån. Och det
gott tecken i alla fall att inte hon flyger på Saga då. För då hade det varit svårt. Men hon går därifrån. Hon fräser på henne så går hon därifrån. Och det här är ju liksom ett, det här är ju ett revir också. Att hon har ju bott här längst och det är hon som får bestämma liksom. Så när hon märker att mer och mer att hon accepterar det så kanske hon till slut kommer fram. Får vi hoppas. Så att det är ganska vanligt det här. Och de katterna vi hade innan, Vilma och Saga, där funkar det. Det var det bra på en gång. Och det är väl ganska ovanligt att det blir så bra på en gång. Ofta tar det lite längre tid. Så det får vi ha lite tålamod nu några dagar. Och försöka hoppas på att det blir bra. Vi försöker gå och prata med Saga och låta henne vara, tror jag. Så att man inte tjatar, utan att hon får vara i fred. Och så vi lägger lite godisar och sånt där. Så att nu har hon flyttat sig, så nu ligger hon på ett annat ställe. Och liksom håller lite utkik och sådär. Men vi håller tummarna att det ska gå bra det här. Och nu ligger lilla kissen här på sängen. Hon verkligen direkt finner sig till människan. Direkt alltså. Hon, inga problem. Hon har inte varit här. Det är som att ha haft henne jättelänge. Direkt så liksom kommer hon och puffar och vill vara nära. Och igår låg hon jättenära Daniel. I han liksom nära armen och puffa. Och då har vi inte haft henne länge. Det är bara några timmar egentligen. I Sköllersta. Och där hade hon ju liksom inte fått någon mat. Som är så vanligt idag att man bara åker ifrån en katt, speciellt en sommarkatt. Och även annat också. Att man bara inte bryr sig, att man tröttnar på katten efter ett tag. Och det går ju inte. Man måste ju, har man skaffat katt, då måste man ju ta ansvar. Och så man gör ju inte så här. Men det är otrolig tur att att spinnhuset finns, tar hand om övergivna katter så här. Och lilla tjejen här då, som de kallade för Jane, hon har ju bott i ett sånt här jourhem. Ja, att man får ge det lite tid, för det har vi ju gått in och läst också på liksom det här att man behöver liksom ge katterna lite tid. Så man ska inte ha för bråttom, utan det här är ganska vanligt. Vi får se helt enkelt. Och jag tänkte jag skulle visa en film lite på henne här. Som har haft det jobbigt. Så att alla de här katterna ska få komma till bra hem. Och det är de väldigt noga med. Väldigt noggrann att man får komma dit. Och liksom, man får inte bara ta en katt hur som helst. Utan här är det att man måste gå dit. Och sen skriva på papper. Två olika papper fick vi skriva på. Både innan vi ska hämta katten. Och adoptionspappret som de kallar. Och det är då när man kommer dit och ska hämta. Och då får man betala. Och det kostar ju 1 500 att adoptera en katt. De räknar åldrarna lite olika. Den här katten är ju cirka 2 år. Och då är det 1 500 som gäller. Sen är det, jag tror det var mindre ju äldre de blir. Var det inte så? Ja, precis. Ju äldre de är så ju, då kostar det något mindre. Och är de kattungar då så blir det lite, ju yngre de är där så blir det lite dyrare. Så. Nu blev det fräs igen. Ska vi se. Här var det. Kom, vi låter Saga vara. Thank you.
på henne mest. Så jag får ta på det ett par mjukbyxor sen. Oj! Mm. Jag har haft kissen ett dygn och det blir nästan, det blir ett dygn. Inte riktigt, nästa timmar. 8 timmar sedan, nej, kan det inte vara. Jag vill säga. 24, 18, vad blir det? 18 timmar ungefär. 18 timmar, ja. Så när klockan är 7 eller 8 nästan, då har hon varit här 24 timmar. Ja. Så... det går sakta men säkert framåt för Saga. Det är lite godisar. Och så har hon legat lite under täcket. Samtidigt som lilla Jane här, Frida, som hon ska få heta. Men hon har legat precis ovanpå där och det märkte hon av. Då har hon legat under täcket och gömt sig. Men ändå inte fräst. För det gjorde hon igår. Då var det ännu mer. Så, och nu har hon till och med gått ut och druckit vatten och så har hon även, hon har kikat fram lite mera så att det går framåt. Man får bara ha lite tålamod och tid helt enkelt. Men det ska nog ordna sig det här. Så här, lilla Frida. Ja, hej, säg till tittarna. Oj, lilla Frida. Hon ska heta Frida, har vi sagt. Så ska hon få heta Jane i andra namn. Frida Jane, som hennes liksom spinnhuskatt. Eller spinnhusnamn var det. Det var Daniel som kom på Frida. Så att det blir Frida du får heta. Ja, lilla Frida. Frida. Trött nu.